Hur var det du kom igång med sånt? Jag var och kollade på en kupp i Nordstan som heter Metro-kupp. Och så såg jag några som, det var precis när folk hade börjat, såg jag. Och så tyckte jag att det såg kul ut, så då tog jag hemma i vardagsrummet och bestämde mig att jag skulle lära mig det efter lång tid som gick det till slut. Så det är därför. Då hade man inte sådana här blad, eller? Vad sa du? Nej, de här bladen fanns ju. Nu finns ju färdigt att lära sig. Men när jag började så fanns det inga sådana blad som man fick själv. Jag fick en genom värmen som stod och vann och så. Så ni hade tur, gammal? Men hur var det, hur gör du målen och när är det använda så? När du vet spelar du med så i klubban? Ja, jag använder det delvis till passningar ibland. Men framförallt bakom och runt mål. Framförallt eftersom jag är lättare så brukar jag mest komma från vänstersidan eftersom det är lätt. Men jag kan även gå på andra sidan också. Och det har jag också gjort på. Främst bakom mål, men även inslagsvarianter att jag tar in en hund och så ut. Det är någon som har någon fråga eller något? Brukar ni göra mål? Viktor har gjort ett mål, sa du, men då var det ingen sorgklubba involverad, va? Nej. Vad sa du? Nej, jag använder inte sorgen så mycket i... När de väl plockar fram den så vågar de inte riktigt. Nej. Men spelar ni med den sorgklubban som ni har? Någon kanske. För det krävs en viss teknik att kunna passa och både passa och skjuta. För hela min ungdom, eller vad man ska säga, så spelar jag med den klubban. Och det är väl det som gör att det kommer naturligt i spelet. För annars blir det att man plockar fram klubban och tänker, nu ska jag bara göra det och så låser det sig. Så ja, det är ett tips att faktiskt lära sig att både skjuta och passa. När man börjar skjuta, då flög den i hoken och så. Så det krävs också en viss teknik, just att det kommer naturligt i spelet, så att jag spelade ju med den här klubban och när läget kom så gjorde jag ju mål. Så du spelade bara med den klubban? Jag spelade bara med den klubban. Mm. I ända upp till A-laget, tills tempot gick upp och då var jag tvungen att byta och lägga mig lite. Så tyvärr får jag utveckla andra delar, men i ungdomsåren är det jättefint. Mm. För bladet är helt. Det är svårare. Ja, det är det. Det är det som är grejen lite, att man inte tänker att man ska göra det på något sätt. Då ska vi se, ska vi börja göra lite övningar? Då är frågan, hur ska vi göra någon övning? Mm. Har du gjort någon övning? Alltså, med tanke på att det bara är det jag som sover, så har det inte varit så mycket sorgövningar. Men vi kan ju testa i alla fall. Vi kan ju börja med att köra att vi ska få upp den med hocken och skjuta. Det är väldigt effektivt. Så att det är liksom, målvakten förväntar sig inte riktigt. För att man skottet vill komma där och komma på. Så är det ju. Ska vi då göra ungefär runden eller? Ja, men vi kan göra så.